Ja. Så högre fart och mer åkningen. Ja. Så då kommer jag håll bredd här. Ja, jag håller rakt mot dig. Jag kan inte hålla rakt hela tiden. Och det är alltid det bäst, eller bättre att ha vikten på baksidan, på helen. Så, perfekt. Akta, akta, akta. Lite högre upp. Lite, det här är ju samma som... Nej, ungefär tati. Ungefär okay, samma. Okej, kolla. Har vi... 3, 2, 1, nu kör du. Om jag gör... Tre, två, ett, nu kör du. Siadajte, pregătește-te. Hai. Încerci. Încep. Bravo. Bravo. Hai, pregătește-te. 3, 2, 1. Hai. Tre, två, ett, nu kör du. Tonight, to see, to ever. Ett, nu kör du. Mot mig.